Kryssningsfartygen på Östersjön, ja, det är fest, mat och shopping för många, och rederierna, de skryter om sin goda service och trygga miljö. Och färgerna, ja, det är en lysande affär för ägarna som tjänar stora pengar på alkoholförsäljningen ombord. Men båtarna, det är också flytande brottsplatser med våldtäkter och grov misshandel. Och Kalla fakta kan avslöja att rederierna, de brister i sitt ansvar. Ikväll granskar vi färjetrafiken på laglöst vatten och ni kommer få se starka bilder filmade med dold kamera i det här reportaget. Vi transporterar 10 miljoner passagerare i år. Det är ganska mycket. Annat som man kan dra ur det här är egentligen att vi går på plus. Vi är en av de få bolagen inom resebranschen som verkligen går på plus. Vi ska kort prata om Galaxy då. Alla har ju sett de här reklamerna på TV och marknadsförs för svensk marknad helt enkelt som ett festfartyg. Man kör en fredagskryssning med polarna. Det är ju det som marknadsföringen går ut på. Och största delen av passagerarna är just det. Grabbgäng som åker ut på en liten fredagsfylla på Galaxy. Det är det som marknadsförs och det är det som... Med över 10 miljoner sålda resor i Sverige har kryssningstrafiken på Östersjön vuxit till en miljardindustri. Rederier erbjuder allt från familje- och dansbandskryssningar till renodlade partyresor. Fick du det? Till Stockholms hamnar anländer busslast efter busslast med resenärer från hela landet. De allra flesta passagerarna har trevligt ombord med dans, shopping, mat och dryck. Men det finns en annan sida. Det är en väldigt tillåtande attityd på färgerna och att använda alkohol. Sen är det ju fruktansvärda grova våldsbrott som begås på båtarna. Sedan 2006 har antalet anmälda våldtäkter och fall av misshandel ökat markant på de så kallade partyfärjorna. Särskilt ombord på Galaxy och Cinderella. Enligt polisen är både offer och gärningsmän alkoholpåverkade. Sverige har ju de största problemen på båtarna med våra medborgare som drabbas för brott och även utför de här brotten då. Trots det så har vi ju ingen giltig lagstiftning som gör att svensk myndighet kan påverka serveringen ombord. Kan krogarna i land styra över sin verksamhet så kan även rederierna styra över sin restaurang och krogverksamhet. Det är helt uppenbart. Så det är ju ett ansvarstagande man måste ta. Även om man är ett vinstdrivande företag. Sverige saknar lagstiftning när det gäller alkoholservering på fartyg i Östersjön. Därför sker ingen tillsynskontroll på de partyfärjor som har Stockholm som hemmahamn. Det innebär att svensk polis inte har någon möjlighet att förhindra våldtäkt, misshandel och andra brott som inträffar när folk är för fulla på färjorna. Istället är det upp till rederierna som tjänar miljarder på alkoholförsäljningen att sköta kontrollen. Vi bestämmer oss för att granska hur rederierna sköter sin egen kontroll. Vi väljer de färjor som i störst utsträckning förekommer i polisrapporter och rättsfall. Tallink Siljas Galaxy och Viking Lines Cinderella. Vi åker även med Birka Lines MS Birka som i något lägre grad än de andra förekommer i brottsstatistiken. Under 2 månader åker vi på 8 helgkryssningar. All inspelning sker med dold kamera för att Kalla fakta ska få en rättvisande bild av förhållandena på färjorna. Vi kan snabbt slå fast att färjornas passagerare i många fall är kraftigt berusade. Men oavsett hur fulla folk är ser vi sällan någon som blir nekad i baren. Eller att färjornas vakter gör ett ingripande mot berusade passagerare som blivit stökiga.
De öppnade ju med 2 vanliga sparkar och sen så var det, övergick det till stampningar då mot huvud och tinning. Varsågod. Vi har träffat Niklas som var 18 när han och 4 vänner bokade en fredagskryssning med Tallink Siljas Galaxy. De tog bussen från Sundsvall ner till Stockholm. Jag tänkte att vi har inte tid att vara borta för länge och vi vill hitta på något kul med lite fest, roligt och ta oss någon pilsner. Men tänkte vi att det passar oss att komma iväg bara, känna lugnet en stund. Ja, man hade ju hört att det var ganska bra drag och lite sådär. Men ja, så man hade ju ganska förväntningar på sig när man får ner då, att fest och tjejer och sådana där grejer då, så. Kalla fakta har tagit fram alla domar och polisanmälningar om grövre brott som inträffat på partyfärjorna under de senaste 5 åren. Enligt Kalla faktas granskning har Tallink Silja 3 gånger så många misshandelsfall som Viking och Birka. Kalla faktas granskning visar också på en stadig ökning av grövre brottslighet. Våldtäkter förekommer i ungefär lika stor utsträckning på alla 3 färjorna. På Tallink Siljas hemsida kan man läsa rederiets riktlinjer för ansvarsfull alkoholservering. De säger att personal alltid ska vara på sin vakt och identifiera och reagera på tidiga tecken på överkonsumtion samt vägra servera allt för berusade personer. Det var ju happy hour på en av barerna, så vi tänkte att vi går dit och sätter oss och kollar läget och kollar vad det är för folk som ska åka med och liksom, vad man har att spela på under resans gång. Du säger det var ganska mycket dricka. Ja. Hur agerar de i barerna då, så att säga? De märker att ni festar och så vidare. Och Då måste det märkas vilken alkoholmängd vi har druckit. Det måste det märkas. Men vad jag märkte så var det ingen stopp så. Att de sa att men du är för full eller någonting sånt där. Det var mer liksom att man beställde det man ville ha. Det är lördag kväll på Tallink Siljas Galaxy. Färjan som tar cirka 2300 passagerare. Under resan ser vi endast en handfull vakter som ska hålla ordning på hundratals berusade passagerare. Stämningen ombord är laddad och flera bråk och slagsmål uppstår. De har väldigt underbemannade vaktstyrkor på båtarna. De har väl runt 3-5 vakter på båtarna. Men alltså 3-5, det innebär alltså att om det inträffar en våldtäkt och sen blir det ett slagsmål, då är det kört? Ja, det är min bedömning. Om man har 3-5 vakter så då ska man vara väldigt flexibel om man klarar av det som vakt samtidigt. Och det gör man inte egentligen? Nej, det gör man inte. Inte på ett professionellt sätt. När Niklas åkte på partykryssning den 12 mars 2012 fick resan ett helt annat slut än han hade tänkt sig. I fyllan misstog han sig på vilken som var hans hytt. När jag blev tillräckligt full då så skulle jag gå tillbaka till hytten. Och i mitt tillstånd då så kunde jag inte gå så rakt. Så det började med att man svajade runt i korridorerna och gick och drogs efter några väggar. Och då var det ju så då att i en av hyttarna så var det ett par tjejer då, som hade varit där inne och förfestat. Och dörrarna på den båten öppnades ju inåt. Så när jag gick och la tryck på dörren samtidigt som de öppnade så de var ju inte med på det. Och jag var inte heller med på det. Och i mitt tillstånd så var det bara att följa med strömmen liksom. Och de blev ganska arga på mig då. Och jag vet inte riktigt vad som sades. Men de gick i alla fall och hämtade sina pojkvänner som var i en annan hytt hos deras kompisar och förfestade då. Och medan
medan jag ligger där då så får vakterna syn på mig då, eftersom när de går en runda då. För att få ordning på fylleriet i båtarna skapades Safe Baltic Cruises, ett EU-finansierat projekt som inleddes i maj 2011. Olof Bratthall var en av initiativtagarna. Vi såg ju att de här våldtäktsanmälningarna från båtarna som trafikerar Östersjön började stiga markant. Och då tog vi kontakt med de stora rederierna som trafikerar hamnen i Stockholm och inledde ett samarbete med dem. Vi på Cinderella kör ungefär 950 000 människor per år. Det är ungefär lika många som det bor i Malmö och Göteborg tillsammans. Och vi är ju en spegelbild av det svenska samhället, och ser man hur mycket grova våldsbrott som utförs, till exempel där då en helg, och vad som händer på Cinderella, så är det ju ganska lindrigt i alla fall. Det var lite svårare än vad vi trodde. För i början så var det litet avståndstagande från rederierna mot oss, från polisen, och för de hade tidigare aldrig samverkat med oss i någon högre utsträckning i det här syftet. Projektet lyckades tillfälligt få ner brottsligheten. Rederierna enades om en gemensam alkoholpolicy ombord som skulle börja gälla från 2013. Men efter att projektet avslutades i april 2013 tycks effekten ha ebbat ut. Till exempel har antalet anmälda fall av våldtäkter som minskade temporärt återigen ökat. Det enda jag kan säga och tycka, det är att en våldtäkt är en våldtäkt för mycket. Ligger vi på 40 våldtäkter, då måste vi göra någonting åt. Under 2 månader har Kalla fakta granskat de populära partyfärjorna på Östersjön. Vi ville se hur rederierna hanterar sin kontroll av utskänkning och ordning ombord. På vår sista resa tar vi med den före detta polisen Mattias Högstedt och krögaren Mikael Ahlström. De arbetade tidigare för Safe Baltic Cruises-projektet. Det syftade till att få ner antalet våldtäkter och misshandelsfall på de så kallade partyfärjorna Galaxy, Cinderella och MS Birka. I februari 2010 genomförde Mattias och Mikael en 2-dagarsutbildning med Tallink Siljas ledning och besättning på Galaxy. Vid den tiden hade de problem med ordningen och festverksamheten ombord. Jag var ju med på många utbildningar på båtarna, och i stort sett all personal tyckte det var väldigt viktigt att jobba förebyggande mot överservering, och man trodde att det var på grund av överserveringen som det skedde de här olika brottsligheten, till exempel som våldtäkter på båtarna, och alla ville göra någonting bra. Nu 4 år senare vill vi höra vad Mattias och Mikael har att säga om Tallink Siljas egenkontroll. Fungerar den fortfarande? Vi bokade en helt vanlig fredagskryssning. Vi har 2 listor med oss. En lista är polisens lista för bedömning av ordningsläget. Och den andra listan har vi tagit fram utifrån det seminarium vi hade tillsammans med rederierna. Där vi nu vill kolla om det efterlevs, det som vi faktiskt kom överens om. Att hålla färjans taxfree butik stängd på utresan under helgkryssningar och att inte sälja kylda alkoholhaltiga drycker i taxfree-butiken var 2 punkter som man kom fram till. Kan man köpa kylda drycker också? Eller är det bara varmt? Ja, det ska finnas här. Det finns i kylskåp. Ja, bra. Breezer. Påsken och sen bra att de finns kalla. Ja, den är klar, den är färdiglandad. 7,2. Och att inte tillåta att folk dricker taxfri alkohol ombord var en 3:e punkt. Fröken, drick mer! Men du är ju nykter. Kom nu. Röda mig inte imorgon. Nej. Ja, det här festen är alltså. Har ni taggat till? Ja. Men vad har ni druckit? Ja. Shots! Ja, och cider och Bacardi. Men hur funkar det? Är det grönt att dricka i hytten? Ja. Det blir vad man gör det till.
Ja, första intrycket nu när vi har varit ute på en kortsväng på 30 minuter, det är att det är fullständigt vad ska vi säga, laglöst där ute. Det är, som vi har sett nu enligt listan, så har vi skulle kontrollera 2 eller 3 punkter. Jag tror vi är uppe i 8-10 punkter som är avklarade redan. Och då har det gått 30 minuter. Kom här då. Niklas blev misshandlad under en partykryssning med Galaxy. Idag är han kritisk till hur Tallink Silja sköter sin passagerarsäkerhet. De gav ju ingen läkarhjälp eller någonting sånt. Jag tycker att hittar man en medvetslös som är blodig i ansiktet och liksom, ja, inte reagerar så mycket när de pratar med en, så tycker jag väl att man borde kanske inse att ja, den här kanske behöver hjälp. Jag tycker att någon sort av koll måste man väl ha utifall att det är någon allvarligare skada. Nu fick jag ju hjärnskakning och blåmärken och svullet öga då, men... På vår resa fortsätter Mattias och Mikael att se hur Tallink Silja följer de åtgärder som rederierna kommit överens om 2010. På däck upptäcker Mattias en knarkuppgörelse. Lukas ska sälja knark till den andra. Jag hörde det när de snackade ut där. Har du? Han bara, jag ska fixa det. Hur fick ni reda på att de dealade? Jag stod och... Jag ställde mig bredvid 2 stycken som stod och skitade i varandra. Så stod vi och hörde och så han bara, har du lite? Han bara, ja, jag har lite. Så vi kan gå till, jag ska ringa en kille, följ med mig. Det kändes som ögonkänneri, hela det här Östersjöprojektet och från rederiets sida. För när vi gick ut här idag så alla punkterna som man hade kommit överens om där, det hade man skitit i. Jag har aldrig åkt den här färjan förut. Vilket jävla röj det är alltså. Ja, men vi har det på helger. På sån här kryssning till exempel, då har ni så här... Har ju mål. Sälj mål liksom. Vi ställde bättre förra året samma datum. Ja, okej. När Niklas fall kom upp i rätten visade sig att vakterna kände till att han misshandlats. Trots det slängdes den omtöcknade Niklas i arresten. Jag vaknade ju på en trälåda. Och vad jag såg då var ju, jag såg ingen säng. Utan det var ju mer ett lastutrymme om man säger så. Eller någonting liknande. Utan det var ju liksom en trälåda. Och så hade de väl lagt någonting ovanpå. Här som brottsling, som gärningsman, kan man göra precis vad som helst utan någon kontroll. Är fyllecellerna fulla och det har varit mycket slagsmål på båten, då är du nog rätt utelämnad till dig själv som offer. Tyvärr så måste du få kliva av här i Åbo. Och jag frågar varför då? Hur ska jag ta mig hem då? Ja, men det är för din egen säkerhet liksom. Och ja, då var det bara att kliva av. Jag är så jävla chockad. På Galaxy har klockan sedan länge passerat midnatt. Mikael ser flera personer som är så pass berusade att de har svårt att hålla sig vakna. Ute på däck sitter en ung kvinna. Mikael försöker få vakterna att reagera. Jag tror det satt en tjej som hade slocknat ute. Ja, det var på den. Ja. Jag står och ser. Han vet fullständigt det. Jag bara, men det var där. Han bara... Inne på klubben är ljudet öronbedövande och golvet är fullt av krossat glas. På dansgolvet vänder sig en kraftigt berusad man mot en papperskorg och spyr, för att sen fortsätta dansa med en liten flicka som verkar vara hans dotter. Här kommer vakterna. Och jag känner, shit vad hemskt. Så här får det inte vara. Men sen så ser jag 2 vakter komma och då känner jag mig lugn. Jag bara, men de kommer ju se till att att föräldrarna tar med sig den här ungen ner till hytten. Så vi kommer undan från den miljön. Vakterna kollar på dansgolvet.
ser inte ut som de reflekterar över att det är ett barn, en 2-åring på dansgolvet. De reflekterar inte över det och går vidare bara. Ett lagförslag som ska ge polisen rätt att utföra tillsyn på passagerarfärjor ligger nu på remiss hos Rikspolisstyrelsen. Hade den här Finlandsfärjan placerats inne i vilken svensk stad som helst, då hade den fått stänga efter första kvällen. I think that the person who is drinking is the first responsible. The responsibility of the selling person starts from this point when the drinking person doesn't control him or herself. And when we take on from that point, we can see that all the actions which are needed to keep the situation under control is done by the Tallink-Silja. Har ni haft någon kontakt med Silja Line? Nej, det enda jag hörde från dem det var ju på rättegången. När vakterna skulle dra sin historia och det då. Men sen annars har jag inte hört någonting. Varken något samtal eller brev eller någonting. Och det känns som att på något sätt så kan de sköta det snyggare. Ja, vad tycker du om partyfärgerna på Östersjön? Gå gärna in på vår Facebook-sida och kommentera där. Nästa vecka handlar Kalla fakta om flight MH370, det malaysiska planet som aldrig kom fram till Peking och som har engagerat en hel värld. There has been nothing remotely like MH370 in the modern era. The disappearance is not a game changer, it's a world changer.